vi satt oss så får vi ingefärste. Mysigt. Och vi fick en fönsterplats. Vi är nöjda med tomtarna här också. Söta. Så är det när man åker på jul. Okay, so good afternoon and gentlemen. Welcome to La Bandra Cloche. Actually before, we sit with you. Välkomna till Halong Bay. Vi är här för att göra en kryssning, en natt, två dagars kryssning på La Pandora-skeppet. Och vi har, kanske som ni sett, tagit oss med buss från Halong. De hämtar upp oss på vårt hotell. Fått lite safety briefing och fått vårt bord. Så nu har vi precis fått vårt rum. Och ska äta lunch om typ 3 minuter. Men så här ser det ut. Vi har en egen privat balkong som jag står på just nu. Med två stolar och utsikt så här. Så det är nice. Här inne så har vi säng. Tada! Med ja, dubbelsäng. Litet skrivbord, AC, garderob, allt sånt man behöver. Och här inne så har vi vår dusch. Och toa och allt sånt. Man har fått lite småplock och sådär. Men det är ju balkongen man är här för, om man säger så. Alltså, se på det här! Helt galet vackert. Så här ska vi som sagt spendera 2 dagar med att cruisa, äta, hitta på aktiviteter, bada och sådär. Och ni ska få hänga med! Så nu är det dags för lunch, så vi går tillbaka till dining areaet. Där är vi rätt nummer 1. En svamp- och kycklingsoppa. Hur smakar den? Smakar gott. Den är inte soppa. Det är mer som en, det låter inte klokt, slime. Men lite krämig liksom. Ja, det var ett snyggare uttryck för mig. Vi smakar på den här. Jag har 3 som är en bläckfiskkaka med räkor och sötsursås. Och det börjar verkligen vara vyer här nu, så det är riktigt trevligt. Ska man bara klara av att äta det här? Så ska vi vara redo för våran eftermiddagsaktivitet som är kajaka och bada. De ska köra oss in i liksom bukten här. Innan det så är vi ute på räck och kollar in båten helt enkelt. Så det här är översta våningen. Där har vi en rad solsängar och sådär, och det är väl här man ser längst. Men det är ju vyerna vi är här för. Och de är rätt bra, kan man säga. Sen så kan man gå ner till våning 3 blir det, tror jag. Och här så har vi då i bakre delen av båten massor sittplatser. Här. Antar att de ska grilla här ikväll. Det är ett biljardbord där inne och en bar. Vilket ju är nice. Och sen så har vi i främre delen av båten. Jag kan gå dit. I främre delen av båten så är såklart kaptenens hytt. Och lite mer vildäck. Men om man går till främre delen av båten
så kan man gå ner ytterligare en våning till våning 2. Och där, vänta lite. Så nere på våning 2, det är precis här nedanför, så har vi ytterligare soldäck och sådär i fören som man kan existera på. Och här inne så är då kaptenens hytt. Vi bor inte här högst upp på våning 3, för här hade de inte privata balkonger. Utan vi bor en trappa ner på våning 2, där vi har en privat balkong och även middagsrummet där. Så tänk vi kan gå ner dit. Så här är matplatsen där vi precis satt och åt där. Och så kan man liksom sitta och kika ut. Såklart. Men det är en ganska stor matsal och vad jag förstår det så kommer typ alla måltider att serveras här. Och vi har då rummet här. Precis. Bredvid. Så det är nära och bra. Och balkongen. Nu får vi göra oss i ordning inför eftermiddagsaktiviteten. Vi har svidat om, smörjt in lite solkräm för det behöver jag. Och nu ska vi gå ner till båten och åka till kajakplatsen. Ja. Vi har fått våran fina kajak paddla på ut i bukten. Det är så här man kan komma bort från folk. Det är nice. Jäklar vilken fågel, titta! Thank you.
vanligt har man så jävla tur på resor. Så nu körde båten på grund. Eller den lilla båten. Vi har en stora båten där borta. Men det verkar som att den är igång igen. Att det gick bra. Så när man ser på hur det håller i sig. Tillbaka på båten och njuter av den här härliga solnedgången. Jag vet inte vad som hände med båten, men alltså, den gick typ på grund. Vi trodde verkligen att den skulle kapsejsa ett tag, men det gick att fortsätta köra med den. Så det är bra, vi tog oss tillbaka till stora båten levande helt enkelt. Nu ska vi duscha och göra oss i ordning och sen gå upp på taket tror jag och bara dricka på drinkar och titta på den här magiska solnedgången. Jag är dock lite sugen på att bara hänga på våran balkong. Man har ju liksom skaffat en balkong av en anledning. Men vi får se om det händer något kul där uppe eller om vi bara hänger här nere oavsett. Hallå. Så jävla vackert. Så, solen har gått ner och vi har sällskap av ett par båtar här i bakgrunden som ni ser. Jag har svidat om till min lilla kvällsoutfit. Vi ska gå upp på båten till taket tror jag. Käka lite, mysa runt, se vad de har planerat för oss ikväll. Men alltså, att ha den här balkongen och bara kunna stå här och titta ut över det här. Magi. Och även när det är dag, men det är så fint nu på kvällen också. Riktig lyxkänsla mitt i backpackerlivet. Men nu går vi på båten, så häng med! Så vi har fått lite kokosnötsvin och lite frukt. Och så tar vi plats här längst bak så vi kan spana ut över vattnet. Så fint! I make medium size like this. Okay? Actually, I want to move. After this, you should do the good for health. Now you should roll it. Roll tightly, okay? One, two round. Okay? And then we have to tie in the both sides, from the left to the right. Because if you don't do this, when deep fry, all the mixture will come out. Hämta upp vårrullarna vi gjorde. Vi gjorde 6 stycken tillsammans, men vi tog bara 3. Men fy fan vad goda de är. Jag ska göra det här hemma. Så kvällens middag var en buffé. Och vi har nu gått tillbaka till vårt rum. Jag har tagit på mig lite bekvämare myskläder. Och vi sitter ute på balkongen och bara myser och spelar lite spel och sådär. Så jag tänker att vi ses igen imorgon. Godnatt! God morgon! Klockan är 06.30. Vi har vaknat här i denna underbart sköna säng. Och ska gå och käka frukost innan vi ska åka till en grotta. Här har vi lilla vjun som man har vaknat upp till. Hur underbart.
Vi verkar ha snurrat lite innan, för det är inte samma view som igår. Men det är fint. Så nu går vi till frukosten. Här har vi då den lighta frukosten. Det är omelett, soppa, kaffejuice, lite bröd och sånt där. Så fanns det frukt och sånt också. Så man får lite i magen innan utflykten, helt enkelt. Men jag älskar ju soppa, så jag är nöjd. Means landing. Land ha means flower, landing to the earth. If it takes helicopter, seaplane moving around here, when you look down, you see this bite look like flower blossom. And look down, you see this bite look like flower blossom. That's why I made the name is the Lan Ha Bai. Okay? So this bite listed as one of the most 20 beautiful bite in the world. Okay? So around here we have the, you know, that 400 limestone mountain, 400 limestone mountain like this, and each of them have different size and different shape. Thank you.
cruisen, den lilla cruisen, roddturen i grottan. Som man ser där så börjar det regna lite, men jag tycker det är så, alltså så här magiska ljus och så. Det ser så fint ut när det blir lite dis och där. Och vi ska bara cruisa tillbaka nu. Vi har till 9:30, så nästan en timme på oss att packa ihop alla våra grejer och liksom checka ut från rummet som vi ska göra innan brunch som serveras 9:30. Så vi hade frukost förut och sen är det dags för lite brunch och bara mysa runt tills det är dags att gå i land. Men jag ska nog sitta här och titta ut en liten stund och packa och sådär, så ja, bara njuta av vår balkong ett sista stund. Soppa. Antar att det är som lunchen igår, att de kommer in med flera rötter och så får man bara äta och njuta helt enkelt. Men jag är hungrig, även om jag har frukost. Ja, det är ju två och en halv timme sedan vi åt frukost. Så jag kan äta igen. Vi tar oss vidare neråt i landet till Hoi An och Da Nang och hela. Vi kommer bo i Hoi An. Våran kryssning kostade $300 för oss båda. Och sen tillkom dryck. Och det var kanske typ $7 för ett glas vin och sen 3 typ för öl eller läsk eller sådär. Och sen 8-9 där för en drink. Så lite beroende på vad man tar så blir det ju det som tillkommer. Man kan även köpa flaska och sådär. Men absolut dyrare än fastlandet när det kommer till dryck. Men det här kan man också räkna med. Jag var jättenöjd med resan och tyckte absolut att det var värt att ta sig ut sådär. Skönt att få lite lyx i några dagar. Lite paus från backpackerlivet. Men tack så jättemycket för att ni har tittat hittills. Så ses vi nere i Hoi An.